scenen ikväll. Sanex, Striplers, Tor Eriks, Nils Tores, kvällens ciceron, Agneta Askerö. Hej, vad kul att ni kunde komma. Det är jättemycket folk där inne redan. Kliv på. Vi har 4 band ikväll. Det är inte illa, va? Och ni där hemma, var ni än är någonstans i hela landet, så ska ni veta att ni är precis lika välkomna att hänga med oss under den närmaste timmen i alla fall här på Yesterdays i Brottby, några mil norr om Stockholm. Det är klart att ni kan passa på fika eller lägga på seans eller stryka skjortor om ni vill, men allra helst så ska ni ju dansa. Dansa med nöje. Och första gänget på scen, det är Sanex. Unga fräscha killar ifrån Uppsala. Och de är verkligen på stark frammar. Kanske kan man tolka titeln på låten lite symboliskt. Den heter nämligen Inget kan stoppa oss nu. Varsågoda. Ja, jag vet att klockan är 2, det är sent för en söndag kväll. Men ingenting kan få mig härifrån. Är man klok så borde man gå, men vem har lust att vara fundera? Man har rock'n'roll på saxofon. Måndag morgon kan vi glömma. Måndag morgon kan vi drömma om det som händer oss här och nu. För i natt är det du, är det jag. Och vi följer så lätt minsta motståndsvar. Mot en himmel som har du sjuk, ingen stoppar oss nu. I natt, kom och ge, kom och ta. Kom och rösta med mig, du är allt jag vill ha. Ingenting som vi gör är tabu. Inget stoppar oss nu. Har så svårt att släppa din hand och se det gå åt ett annat håll. När vi precis har träffats, du och jag. Har du också tänkt på ibland att ingenting spelar någon roll? Och att imorgon är en annan dag. Måndag morgon när vi vaknar är det säkert senare än vanligt. Måndag morgon och vi saknar ett annat hjärta som slår i takt. För i natt är det du. Mot en himmel som har under sju, inget stoppar oss nu. När du gör mig, händer någonting inuti. Om du gör mig, vill du exaltera. Om du hör mig, har jag något att säga, den sannar hos mig. För i natt är det du, är det jag. Och vi följer så lätt, minsta motstånd och svar. Mot en himmel som har upp, inget stoppar oss nu. Inget stoppar oss nu. Tack så mycket.